Det är få saker som det är så viktigt att man har rätt verktyg. Och då är detta supersmidigt att kunna komma åt på detta sättet. Och sen så för man upp den där. Jag hade använt detta. Det är ju inte fel på dig som mekaniker, utan det är ju verktygen. Du har ju inte rätt verktyg. Att jobba som bilmekaniker, ja, det är en riktig materialsport. Det är få saker som det är så viktigt att man har rätt verktyg, rätt utrustning som när man håller på med bilar. Jag tänkte visa lite grann om Kamassa-verktyg. De har ju varit lite dolda i Sverige. Det har inte fört så mycket väsen av sig på senare tid. Kamassa var ju jättestora på 80-90-talet. Men nu kommer de med stormsteg som har släppt en massa kul grejer. Och jag tänkte visa hur de ser ut. Kamassa är ju japanare. Japanare är ju kända för kvalitet och precision. Så vi ska kolla på lite av de här grejerna. Man har kommit med en blocknyckel eller en fast nyckel som inte är så fast, utan det är ju, om vi tittar på den stora, så det är ringspärr naturligtvis. Men det är även gaffelspärr. En gaffelspärrnyckel. Om vi tänker oss att man jobbar på ett grenrör på en bil. Eller du ska skruva av en turbo. Vi har en motor här. Vi testar med en gaffel. Där kan det ju vara riktigt trångt. Om vi tar de här kopparmuttrarna här nere. Så är det ju inte alltid så här stort med plats. Med den här kan man lätt lossa den här med en gaffel. Det är ju inte alltid man kan komma åt på det här sättet. Där man ju till och med hade kunnat köra en ringspärr. Här kan man ju göra så här då, naturligtvis. Men ibland så är det ju blockerat här också. Och då är detta supersmidigt att kunna komma åt på detta sättet. Riktigt bra. Säkert patenterat, så det dröjer nog en evighet innan andra verktygstillverkare kommer in med en liknande grej. Den här är riktigt bra alltså. Så den gillar vi. Den här kommer att hamna i mitt verktygsskåp, både på företaget och hemma i garaget faktiskt. Riktigt kul. Vad har vi mer? Jag har släppt en del sån här lite kul grejer. Som detta är en förminskare till hylsor. Så har man en halvtoms hylsa, men man vill använda ett 380-handtag. Så bara stoppar man i den där och den sitter med magnet. Jättesmidigt. Så den här förminskningen, den bygger inte mer än några millimeter. Superbra. Den gillar vi. Och sen finns den ju i naturligtvis lite större storlekar också. Här är det 3/4 till halvtum då. Med inbyggda magneter. Och med den här konstruktionen så, den tål ju vad som helst. Vad mer? Jo, man har släppt en serie med spärrhandtag. Och där är jag väl lite sådär. Detta är 120 tänders. Och de gamla spärrhandtagen, om man nu kan kalla dem gamla, det var 72. Men man blev lite förvånad. Här har vi då skillnaden på dem. Här har vi den tidigare versionen och detta är en senare. Jag hoppas att man ligger kvar och även säljer denna. Men den är ju betydligt större. Vi kan ta och mäta förresten. Så om vi tar den gamla välbeprövade 72an så är den 33 millimeter över bredd.
Och tjockleken på den ligger någonstans på 15,3. Det är ju riktigt smått och smidigt. Riktigt smidigt. Men det nya är då, alltså den är ju 37, mer än 37 millimeter över. Och sen så är tjockleken 19. Så det blir ju en väldig skillnad. 32 och 15. Det kan man ju förvånas lite grann över, måste jag nu säga. Men den kanske är bra på slacket. Så vi ska ta och kolla på det. Vi tar en gradskiva. Denna har man när man justerar in kamaxlar. Sätter man den på vävaxeln. Och om man tar den, detta är den gamla. Och sen så för man upp den där 5 grader per tand. 5 grader. Det är alltså det är riktigt bra. Tar vi då den nya. Tio grader. Innan den skiftar tand. Så man kan ju förvåna sig lite grann över det. Jag kan ju bara säga vilket jag har använt. Jag hade använt detta. 5 grader. Har man någonting som, där det är lite trångt att komma åt, så är det ju perfekt. Bara 5 grader så får du en ny tand. Istället för att du får vänta till 10 grader. Det blir ju alldeles för stort. Så den gillar vi verkligen. Vad har vi mer? Vi har en tång här. En parallelltång eller polygriptång eller muttertång. Eller, ja, den kärt barn har många namn. Knipex var väl en av de första med det här. Men det är en superbra konstruktion när de är parallella, käftarna. Vilket gör att man får ett väldigt bra grepp om en mutter till exempel. Och här har du till och med angivit hur många millimeter den är. Så skulle man sen vilja skifta till en blocknyckel så ser man där hur stor vidden är. Riktigt bra. Och detta är ju den japanska nyckeln eller tången, den är tillverkad i Tyskland. Den japanska nyckeln tillverkad i Tyskland. Men det är ju i och för sig jättebra. Vad har vi mer? Vi har en riktigt tuff kvarttums spärrnyckel med fäste för bits. Så här kan man, här stoppar man bara dit ett bits och det är med magnet där så att den bara, och enkelt att skifta. Vad ska man med en sån här till? Och man kan göra så här också. Jo, till exempel om vi tittar på motorn vi har här. Låt oss säga att man ska lossa bröstkåpan på den här motorn. Det är en 2.0 TFSI. Det sitter TX30, alltså Torx 30 skallar på den. Och om den sitter i bilen så har vi ju rambenet där. Och då är det ju jättefint att komma ner med denna här. Och lossa. Så ja. Här hade man ju i originalbilen så jag tror inte man kommer ner med handen där ens en gång. Och där kan det ju vara jättesmidigt att kunna göra sådär. Eller om man vill vinkla. Man vill ta dem där nere på något sätt. Låt oss säga att man inte kommer ner där och så man vill på något sätt ta loss de skruvarna då.
Om inget annat så är den ju jättesnygg. Väldigt snyggt spärrhandtag. Denna finns ju också i en mindre version. Och då har man ju så man kan sätta dit hylsa där, kvartums och bits. Och spärr på bitset också. Det blir ju riktigt tight. Låt oss säga man ska in under en instrumentpanel, så är det ju helt underbart att bara ha bitsens utstick så att säga. Då kan man ju skruva med vad som helst. Du kanske slipper att plocka bort lite plastdetaljer eller kåpor eller sådär. Så den kan ju spara väldigt mycket tid. En sån enkel sak. Vad kan vi mer titta på? Här har vi en vagn. Amanda, du får komma runt här så får du kolla vilka tuffa skruvmejslar vi har här. En grej som jag brukar göra, något som är väldigt viktigt, det är ju att man har schyssta skruvmejslar, att de är riktigt vassa. Så om man tar en stjärnskruvmejsel, så här har vi en PH2, alltså en Philips 2. Jag brukar göra så här snabbt, helt omedvetet, så tar jag den så och sen så gör jag så här. Klämmer åt med tummen och pekfingret. Är det så det river riktigt i fingret, ja, då är det en bra Philips mejsel. Är det så att det inte river, ja då har den blivit rundad, eller så är det en sån där billig, ni vet, sån som är pressad bara, inte slipad skalle eller spets. Så det ska ju vara riktigt vassa kanter, annars så kasar det ju i metallen direkt. Dessa är ju jättebra. Och bra, här ser man ju också vad det är för typ av skruvmejsel. Här har vi en Pussy Drive och här har vi en Philips. Då ser man det direkt. Utan att behöva ha på glasögonen och titta på spetsen. Nu behöver man ju inte glasögon, men jag bara säger det. Sen har de ju tagit fram en serie med skruvmejslar för de som är lite mer våldsamma. Nu är vi ju inte våldsamma vid våra bilar, men ja, man har ju sett lite grann vad som händer ändå. Här har vi en skruvmejsel speciellt gjord för våldsamma personer. Då är det genomgående klinga så att man kan ta en hammare och banka här. Och fäste för en spärrhandtag eller spärrnyckel eller en fast nyckel. Dessa skulle man ju kunna tänka sig att de är jättebra till vardags också och vanlig skruvning, men det är de inte. När man skruvar med en sån här skruvmejsel, låt oss säga vi tar en stjärnskruvmejsel och så ska du ska hjälpa frugan att skruva upp en tavla i väggen. Så gör du så och sen så vrider du där. Har du då använt hammaren på den innan så ser inte din handflata ut som den gjorde tidigare, utan den är uppsliten och kanske till och med lite blodig, för att här blir det lite skador när man bankar med en hammare på dessa. Så dessa skruvmejslarna, de är bara till för våldsamma ögonblick, om vi säger så. Det är ju aldrig fel att om man har en skruv eller en skruvskalle som är lite rostig eller så, att lägga i den riktigt och sen så dra till så att den riktigt sjunker in och man får ett bra grepp. Det är ju jättebra. Så sitter det riktigt hårt fast och det är lite jobbigt, då tar man fram en sån här med genomgående klinga. Det gillar vi. Samma sak är det ju med Torx. De ska ju också vara spetsiga. Nu slits inte de på samma sätt som en Philips mejsel eller Pussy Drive. Men samma visa där. När man gör så här så ska det slita lite i skinnet på en. Då är den fortfarande användbar. Vad har vi mer för tuffa verktyg här? Jo, här har vi tänger. Kamassa har kommit med en ny serie tänger, så den är ju helt
underbar den här. En ciderbitare. Inte för stora handtag, inget klumpigt. Många ser man att de är helt jättestora här uppe. Ja, då kommer man ju inte in med tången och då har man ju ingen användning för den. Utan lite lagom smäcker. Dessa har ju en relativt hård yta, men bakom det så är det en mjukt gummi så att när man tar i riktigt och man kanske biter av en pianotråd eller något sånt där så är det inte så att det spänner i hela handen när den går av då, utan det är dämpat, ergonomiskt. Fjäder, och ingen sån där plastfjäder som det är i vissa, ingen sån fuskfjäder utan en riktig fjäder sitter det här. Och hör och häpna, denna fina tången den är tydligen gjord i Tyskland. Men jag skulle nog säga att det är nog bara en fördel. Superhärlig. Samma sak med kombinationstången. Slipade räfflor. Lite speciellt gjorda räfflor här uppe också. Det är ju jätteviktigt att räfflorna är riktigt slipade så att inte de är rundade här uppe. Samma sak här. Här ska man känna lite grann. Det ska vara riktigt så det biter när man tar i de här fingrarna där. Jättefin. Spetstång. Det är väl ingenting att säga om den. Mer än att den är troligen tysk den också. För den verkar ju väldigt fin. Och sen har de släppt en jättefin polygrip. Kolla här vad många tänder. Alltså det är ju jättetät. Så man kan ju liksom bara ställa den på millimetern. Och det är ju det som gör att man får sånt supergrepp. Och smäcker är den. Verkar det vara en smidd historia detta här. Riktigt härlig. Ingen sån här klumpig, jag ska inte nämna företaget, men det finns företag som gör klumpiga och eländiga tänger. Detta är en superbra. Detta är en av de bästa polygriper jag någonsin har hållit i, måste jag nu säga. Kanontång. Har vi något mer kul här som vi kunde visa? Ja, Kamasa tänker ju lite längre än de flesta andra. Så. Det är ju liksom japanskt. Vanliga insektsnycklar. Men låt oss säga att man tar en sån här. Så det skär ju in ganska rejält i händerna när man ska använda en sån här. Men då har man tagit fram ett handtag som passar allihopa. Och den trycker du bara i här. Och sen får du ett kanongrepp. Som du kan flytta den fram och tillbaka. Ser lite tufft ut. Där lägger man den i och sen så fastnar den där och så har man ett schysst handtag till. Jättebra. Sådana små detaljer som visar att de har tänkt till. Det gillar vi. Har vi något mer att visa? Ja, om vi går in på hylsorna. Vanliga halvtums med vanlig förlängare. Vanliga halvtumshylsor. Vad är det man ska tänka på där? Jo, det är ju att ytterdiametern inte är för stor. Så att det ska vara en smäcker hylsa. Det får inte vara för mycket material här emellan. Väldigt viktigt. Och att storleken syns tydligt. Här failar ju jättemånga tillverkare. Här står det ju klart och tydligt att detta är en 21.
Så den är ju jättebra. Detta är ju, nu har jag jobbat en del med Kemassa-verktyg och vet att de här hylsorna är riktigt bra. Man kan använda dem till motordragare också. Man ska inte göra det. Men det finns många andra av de billigare märkena där kromet släpper. Och sen när man har jobbat färdigt så glimmar kanske hela handen. Och i där sitter det krom. Och det är vasst och det är jättejobbigt och det sticks och så får man sitta och peta ut kromet ifrån handen. Det är inget bra. Ännu värre, det är om man tar en motordragare och många gånger så styr man kanske så med handen, man tar motordragaren så ligger den hylsan där, man vill liksom ha lite kontroll över det hela då. Tar man då i riktigt ordentligt så jag har varit med om det, eller rättare sagt inte mig själv, men jag har sett det inträffa när den har spruckit hylsan och tagit med sig senor och skinn och grejer här då. Så det ska man inte göra, utan man ska ha riktiga hylsor. Så dessa ska man ju egentligen inte använda till motordragare. Men då ska man istället köra med sådana här krafthylsor. Här har Kemassa tagit fram en serie. De här spricker aldrig. Mycket kraftig och där finns inget krom i dem heller för den delen. Så att detta är så här ska en hylsa se ut om du ska göra något riktigt kraftfullt. Om du ska köra motordragare så måste man ha sådär. Och samma sak om man ska ta med ett jättestort skaft eller man ska ta i riktigt ordentligt. Då är det en sån här hylsa. Den är lite klumpigare, men ofta så kanske det finns plats när du håller på med underrede, chassi och sådär på någon bil. Jättebra. Vad har vi mer? Vi har de vanliga blocknycklarna. Och där ska man ju kolla lite grann på den här vinkeln. Så att den är i den vinkel som man tycker att man själv trivs med när man skruvar. Dessa är ju precis perfekta tycker jag. En smäcker nyckel, inte för tjock i gudset utan precis lagom. Det här går inte att ta i sönder en sån här blocknyckel. Och samma sak här. Detta måttet här. På en modern bil så det är ju trångt alltså. Så detta är en platt och fin nyckel. Just detta är nummer 16. Och den är 6,5 mm. Det är schysst alltså. Så den, man kommer liksom åt överallt. Jättebra. Vi har ju just nu så har vi ju superbra priser på de här satserna. Här har vi ett survival kit. Detta här kan man ju göra liksom, jag skulle säga en sånt här är ju perfekt att ha i husbilen eller i sommarstugan eller om man ska göra lite mindre saker, man kanske inte ska göra så mycket med sin bil, då kan man ha ett sånt här då. Denna stora satsen med halvtum och 3/8 och kvarttums nycklar. Ja, du kan ju byta motor och växellåda och ta bakaxeln samtidigt. Det här det täcker liksom in det mesta. Så riktigt bra. Hoppas ni gillar det här. Jag är lite nördig när det gäller verktyg så att hoppas ni stod ut med det ändå. Har ni några speciella tips om verktyg eller ni tycker att vi ska kolla på andra verktyg eller vad ni har något speciellt att säga om Kemassa, så tveka inte att säga till om det. Skriv om det. Alltså det här är ju ett ämne som jag gillar i alla fall. Så skriv gärna lite om verktyg, är ni snälla. Och missa inte att likea och prenumerera naturligtvis.